Jag heter Annie Jernberg och jag driver Återbrukshyttan, en annorlunda glashytta. Den är annorlunda för att vi inte har någon smältugn här utan vi samlar in förpackningsglas, flaskor och burkar som man annars slänger i glasiglon och värmer upp det utan att smälta ner det helt och hållet och formar om det till bruksglas. Jag är utbildad glasblåsare men när jag gick min utbildning så blev jag dålig i ryggen så att, till slut trodde jag inte att jag skulle kunna jobba med glas längre så jag jobbade med annat ganska många år. Och sen när jag fick möjlighet att starta upp företag så var det ändå mycket som skrämde mig med en glashytta förutom att jag hade haft ont i ryggen då. Och det var bland annat att det är stora investeringar och höga driftkostnader. Ofta behöver man, nästan alltid behöver man vara två för att kunna ha en produktion överhuvudtaget. Och jag vill bo i Bollnäs och hur ska jag hitta en annan glasblåsare som också vill det, tänkte jag. Men när jag fick möjlighet till att starta upp eller börja tänka på att starta upp, då hade jag hört talas om en man nere i Småland som jobbar i den här tekniken med gamla flaskor. Så jag tittade lite närmare på hur han jobbade och såg att alla de här argumenten som jag hade för att inte jag skulle kunna ha en glashytta, de fanns inte i hans verksamhet. Så till slut tog jag mod till mig och kontaktade honom och sa att jag var intresserad av att göra samma sak. Och tänkte att han säger nej, du får hitta på något eget. Liksom, det här är min grej. Men han blev jätteglad och sa att han vill att det här sättet ska sprida sig för att det är en så stor miljöbesparing. Det går bara åt 1/4 av energin som det gör vid traditionell glastillverkning när man smälter ner det. Så då fick jag komma ner till honom och göra praktik och därefter så började jag bygga utrustning och sen körde jag igång. Jag har ingen erfarenhet av företagande eller liksom budget eller någonting sånt och jag hade en ganska orealistisk bild av hur det skulle gå till, tror jag. Jag tog ett jättelitet lån när jag startade upp och banken var på mig och sa, ska du inte ha lite mer? Behöver du inte lite mer? Nej, jag behöver inget mer. Och det gick ju en kort stund och sen insåg jag att jag behöver mer pengar för jag behöver mer utrustning, jag behöver större lokal och det liksom, sen har det tickat på hela tiden att jag har behövt utveckla. Så med facit i hand så tror jag att det hade varit bättre för mig att ta ett större lån från början och ha den tryggheten när jag startade upp. Men det har funkat ändå. Sen så var det ett medvetet val också att bygga den mesta utrustningen själv och göra så mycket som möjligt själv för att komma undan billigt. För att jag hade ingen aning om den här affärsidén. Jag trodde ju på den, jag tyckte att den var genial liksom, men om det skulle bära sig, om folk skulle vara beredda att betala för mina saker. Så jag startade upp i en pytteliten lokal med lite utrustning liksom. Och sen har jag successivt ökat på vart eftersom. Ja, när jag startade upp så spred jag ut i bekantskapskretsen och i familjen att nu får de inte dricka på dunk eller burk utan det är glasflaska som gäller och så vill jag ha dem när de är tom. Och innan jag ens hade en lokal så hade vi vardagsrummet fullt med flaskor. Så det har spridit sig ganska bra. Nu har jag hållit på i 7 år och jag får mer glas än vad jag kan hantera och hinner göra av med. Jag har några restauranger som har lämnat hit också men de volymerna de är ohanterliga för mig. Så att det räcker liksom att jag får från privatpersoner. Och jag har till och med ett tyskt par som har sommarstuga här utanför Bollnäs och de kommer med tyska flaskor när de kommer upp så har de tagit med sig liksom. Och jag har någon stamkund som hon vet att jag har svårt att få in blåa flaskor så då har hon köpt på loppis när hon har hittat och kommit hit med liksom. Och folk är så himla engagerade och tycker att det är kul att lämna hit istället för att åka slänga så det är väldigt tacksamt. Sen lämnar de ju också in specifika flaskor med önskemål om att jag ska forma om dem till just dem. Det kan vara en särskild champagne som har druckits vid något tillfälle eller en god whisky eller bara en flaska som man tycker om av någon anledning. Så att man kan fortsätta använda den och inte bara ha den ståendes. Nu har det ändå blivit så pass stort att det kommer in folk här och så går de runt i butiken här inne liksom, så kan de gå en stund och sen tittar de på mig och så säger de så här, men vadå, är allt det här gjort av flaskor? Och det har de inte förstått från början. Men i början så var det ju de som kom till mig, de hade ju tagit reda på att jag fanns och vad jag gjorde. Och de kom in och visste att allt som fanns var gjort av flaskor då, och blev begeistrade. Så att det sprider sig till liksom en ny kundgrupp mer märker jag.
Men de flesta som kommer hit, de kommer ju för att de är intresserade av återbruk. De tycker att det är bra, vill liksom göra miljömedvetna val. Och de köper saker för att de ska ha dem länge, inte för att de är liksom trendiga i ett halvår och sen så ska de byta ut dem. Det är inte mina kunder. Sen märker jag också, jag säljer ju på fackmässor mot butiker, och när jag började åka dit för 5 år sedan kanske, då var det ju ingen som köpte för att det var någon som köpte för att det var återbruk liksom, men annars köpte de för att de gillade produkten. Och nu märker jag mer och mer att de kommer och säger att vi ska starta en butik med fokus på hållbarhet och lokalt tillverkat och återbruk. Och, ja, vi har kollat upp dig liksom. Att det blir större efterfrågan även i det ledet, och det tycker jag känns otroligt positivt. Inte bara för min verksamhet men för samhället liksom i stort. Och sen är det ju dels att det blir mer och mer populärt med återbruk, det blir också en konkurrens för mig. Även om jag tycker att det är bra så gör det att det finns mer för kunden att välja på. För nu säljer jag mest i Sverige och så har jag några butiker i Norge och Finland. Och jag tror att Tyskland är rätt marknad för mina produkter. Jag måste bara lära mig tyska. Det är ett hinder kan man säga.